Jag heter Frida Boysen och jag är digital chef på Bonnier Tidskrifter och ansvarig utgivare. Och ser också krönikör på Expressen, sociala medieexpert på SVT och social mediestrateg på Dagens Industri. Och författare. Ja, jag har släppt en ny bok som heter Digital succé, så lyckas du med sociala medier. För jag vill ju verkligen sprida den här kunskapen om hur man kan nå igenom med ett budskap. För jag tycker det är en fantastisk möjlighet och en demokratisk rättighet idag. Ja, idag har vi pratat om hur man gör då helt enkelt och identifierat bland annat fyra virala nycklar. Det handlar ju om att beröra på riktigt och tala till hjärtat, ofta för att någonting ska få det där så att det verkligen griper tag och att man vill dela vidare. Och det kan ju handla allt ifrån om att ilska, att man blir så arg så att man vill förändra någonting i samhället till det bättre. Eller glädje, att man vill skratta och dela ett gott skratt. Eller rädsla, att man blir så rädd att man mår dåligt och liksom vill dela det. Eller så här mysiga, värmande bara, story när man hör om ett barn som har gjort något helt fantastiskt eller om när Greta 94 blev Lucia äntligen och gjorde revansch. Ja, men en hjälte, alltså jag tänker att vi har alltid älskat hjältehistorier i alla tider. Alltså grekerna älskade ju sina gudahistorier och sen har vi berättat om våra kungar liksom i evigheter. Men nu, idag kan ju alla bli hjältar och det är det som är så himla grymt. Särskilt när barn blir hjältar eller när hon som sitter i kassan på ICA eller busschauffören som plötsligt steppar ur sin roll och bara är den här superhjälten som tar tag i situationen, räddar vår värld, räddar ett barn, står upp för någonting fint. Det vill vi dela. Jag tror att vi drömmer om att alla blir den här människan och det är väldigt peppande att sprida de här berättelserna. Och förhoppningsvis gör det ju också att vi blir fler som vågar ta för oss i livet och stå upp. Hur kommer mediehusen se ut om 5 år? Ja, du, det kan man undra. Det kommer ju gå fort. Det går redan extremt fort. Vi kommer ju se, tror jag, ännu mer tv förstås. För alla berättar fortfarande inte tv. Ännu mer live-rapportering. Vi kommer förmodligen, tror jag, också se ännu mer communities. Där jag tror att vi kommer ha en... Att man pratar om det man ser, att man vill hänga med som svenska fans har jobbat med länge och sådär och som jag ser att många unga barn idag gör. När de tar till sig någonting de är väldigt intresserade av så vill de kunna chatta om det de upplever och tillsammans analysera det i realtid. Och det skulle inte jag bli förvånad om vi ser även runt journalistik allt mer i framtiden. Att om du och jag går in tillsammans för att vi är sjukt intresserade av vad vet jag, fullmäktige i Malmö kanske eller någonting. Ja, men då vill du och jag också kunna prata i realtid om det vi ser som rapporteras live förstås i tv-format och vi får också en analys lite då och då från en politisk expert på Sydsverige. Men vi vill också kunna vara med och kommentera och se våra kommentarer live och liksom kunna interagera och så vidare. Sen kommer också nog lite mer virtual reality, kanske mer gamification också inom nyheter. Det har vi inte sett så mycket än, men att man kanske kan bli expert på nyheter liksom och tävla i och vara bäst på nyheter och så vidare. Ja, jag tror vi kommer att se en väldigt spännande och stark innovativ utveckling av journalistiken de närmaste åren. Nej, vi kan inte acceptera jantelagen. Jag är så trött på den. Jag tror att vi alla blir lyckligare om vi blir lite mer generösa. Dels mot varandra, att vi vågar säga så här, gud vad bra du är, vad rolig du är, vad underbar du är. Och dela med oss av goda kontakter. Det är ju det som är så himla bra med sociala medier. En av alla bra saker, att man kan nätverka, att människor kan komma närmare varandra som egentligen inte känner varandra. Idag kan du få en direktkontakt med en minister om du tweetar den och frågar, men du, vad hände här Alice Bar liksom? Så med lite tur kan du få svar från henne i alla fall. På Instagram möjligtvis, hon är inte den bästa twittraren kanske, men Annie Lööf kanske är bättre exempelvis. Men, och det är fantastiskt att vi kan få ett närmare nätverk och då måste du också börja bli lite mer generös mot dig själv. Om inte du vågar berätta vad du är bra på eller vem du är, då missar du en massa möjligheter att träffa de här spännande människorna du vill träffa. Och du, varför inte, hur ska du kunna påverka och förändra världen om du inte berättar vem du är och vad du vill? Gör det. Våga fira dig själv.